Ew, du brinner också. Jag hittar molotoven, mamma. Kill your grandmother. Hello, my... Jag måste ta med min nya medicin. Side effects may include anger, insanity or having a craving for human flesh. What the fuck? Ja, din abuela. Kom hit den, lille... Fuck you, Remy! Yeah. Hello! Fucking avlarna. Jag är din bästa mor. Du må respektera mig. Ja. Wow. Det är riktigt snabb, Dille. Ah! Oh, jag har blivit... Oh my god! Va? Jag har blivit en sån zombie här nu. Fick en craving for flesh och sen så började nacken rycka. Fy fan vad äckligt. Zombie-mormor kommer här nu. Kolla! What the fuck? Jävlar vad hon går. Nej! Mamma är hungrig. Mamma är hungrig. Vad gör du? Fuck you, det är skitunge innan jag sänger mig. Vad gör du när han går? Mamma är hungrig. Ja, jag bryr mig inte. Vad är det? Kasta! jag ska äta lite bara. Kom här. Åh, jävla tog armen! Holy shit, that crazy old bitch tog my arm off. Jag ska kasta ditt huvud, lilla fittunge. Nej, din lilla arm. Ibe, lilla armen. Jag fick tillbaka den. Jag måste leta efter en telefon nu. Jag måste ringa. Vad ska du ringa till? Ringa till Pris. Jag kommer mamma. What the fuck? Kommer mamma. Lite kill. Ja, lite kill. Jag måste leta efter telefon. Jag måste hitta telefon. Fuck, vad snabb. Ah, men fuck! Mm. Jag vill kasta den i jävla huvudet. Nej, död! Fan också. Så jävla tungt stek jag. Okej. Okay. Då, hon bara blev så jävla snabb alltså. Jag behöver lite flesh nu. Åh, oh, nej. Hon är helt galen nu, tanten. Jag bara direkt drar en ruta. Ippe! Ta en jävla myggspray på dig direkt. Ah! Mamma! Skicka dig rätt ut genom först. Kick the shit out of that bitch. Jag är ingen jävla insekt på helvete. Jag sticker från rätt upp i fitan på den gamla kärnan. Jävlar, hon skakar. Hon är rätt jävla dement. Nej, så trillar jag där. Ew, du brinner också. Jag hittar molotoven, mamma. Den har jag också... Ew! Den har jag också hittat den här gången, men den har inte gått i tid då. Vad ska du? Den har IB. Du kommer inte hit här. Du blir fan en riktig äcklig kärgård och tar den nya medicinen. Lita inte på läkarna. Lita aldrig på läkarna. I must take my medicine. Nej, lita inte på läkarna. What the fuck? I must. Kom inte hit. Nej. My medicine. Nej, det ska du inte ha. I must have my medicine. Nej, hon är galen nu. Nej, jag menar, Guillermo need to go. Nej, så jävla svag arm. Oh, jävlar, nu blev hon fuckad, ja. Bah. Bah!
Guillermo. Guillermo needs to go. Vad är så äckligt? Nej. Jag kommer ringa brismamma om du ska äta min arm. Nej fan, man behövde mer energi där. Vilken min hjärt. Come to play. Nej. Mamma, du var inte bra. Du borde åka in på sjukhus, mamma. No! Det var så äckligt. Det är så crouchar han också. Nej, det går inte bra. You can't catch me now, bitch. I need to go. Skräckspel! Nej, fan! Jävla skit. Jag fick ingen prompt om att jag kunde greppa dig. Nej. Nej, fan! Jävlar vad svårt det var. Åh, vad äckligt. Ja, det är bara att göra samma sak som ni alltid gör, va? När ni kollat på en sån här video. Ni prenumererar på Arga Skånska Män. Ni spanar in vår Instagram. Ni spanar in slash.gegar där vi säljer vår egen merchandise. Det är allt ifrån tröjor till musmattor till kepsar till glas till och med. Så är det. Titta in det alltså. Så ses vi nästa gång.